Då ska vi ta och lösa den här ekvationen. Jag multiplicerar in den ena parentesen i den andra på båda sidor här. Så x multiplicerat med x det blir x i kvadrat. x multiplicerat med minus x det blir minus 6x. Minus 1 gånger x det blir minus x. Och Minus 1 gånger minus 6 det blir plus 6 på det där sättet. Och Här har jag 4 gånger 3 det blir 12. 4 gånger x, det är 4x. x gånger 3, det blir 3x. x gånger x, det blir x i kvadrat. Sen har vi minus 5x på slutet. Jag ser att jag har plus x i kvadrat där, plus x i kvadrat där. Så jag kan subtrahera med x i kvadrat på båda sidor. Då tar de där två ut varandra. Och minus 6x minus x, det är minus 7 stycken x. Plus 6 är lika med 12. Plus 4x plus 3x, det blir 7 stycken x där. Och så sen minus 5x. Sådär. Så här har jag då minus 7x plus 6. Och här så har jag 12 adderat med 7x uppdraherat med 5x. Det blir två stycken x. Och då tittar jag var någonstans har jag har de mest positiva xen eller största antalet x. Och det är på höger sidan. Så jag adderar 7x på båda sidor. Så då får jag en sexa är lika med 12 adderat med 2x adderat med 7x. Det blir nio stycken x. Sådär. Och sen subtraherar jag 12 från båda sidor. Så då får jag minus 6 är lika med 9 stycken x. Jag dividerar med 9 på båda sidor. Så jag får minus 6 niondelar är lika med x. Ser att både 6 och 9 är tal som är delbara med 3. Så då får jag 6 delat med 3 Det är 2. Och 9 delat med 3 Det är 3. Så x är lika med minus två tredjedelar. Så där nere har jag mitt svar.